Hallå, hallå. Idag är jag ute vid Storsjön och går en liten morgonpromenad. Tänkte jag skulle göra en frukost idag. Klockan är 8 på morgonen. Söndagen den 21 mars måste det bli, va? Mars. Fick ett meddelande, eller en kommentar heter det ju. Det var en som hade torkat ägg och gjort äggpulver. Då undrar hon, vad kan man göra med det? Ja, kom jag på det, har jag inte gjort något om. Så jag fixade med lite äggpulver. Så det var, idag gör vi ingen omelett, utan vi gör väl en lite sån där bacon och korv och sådär. Och ägg som är röra. Kan vara gott. Så verkar det intressant. Så häng med. Ja, här på, när man går den här Storsjön runt här då, då följer man de skyttlarna. Det är väl ungefär 9 kilometer ungefär runt. Jag har ju gått här förut, jag har väl någon film på det här, jag lägger en länk här. Jag har ju varit här många gånger. Väldigt fint här. Det är, ja, väldigt bra terräng, det är lite... Ja, det är lite vildmark. Ja. Ett bra ställe att gå på. Man får upp flåset. Ja, nog om det. Nu fortsätter vi. Så jag har kommit fram här på en fin rastplats. Idag tänkte jag att jag tar min mörka. Jag har använt den några få gånger så. Jag brukar ha gasflaskan under så med min vanliga gasolbrännare. Men det blåser lite grann, så det kan hända att det krånglar lite. Men vi ska utgöra en stor kok, så att det är ingen fara. Men ja, man kanske skulle haft bushboxen istället. Vi får prova. Jag har den med mig i värsta fall, så får vi ta den då. Ja, som sagt var, vi skulle göra lite äggröra idag. Då har vi äggpulver. Då har jag förberett här då. Då tog jag 4 matskedar. Jag hade 4 matskedar.
Och då ska jag ha alltså 8 matskedar med vatten. Jag vill ju gärna blåsa bort här också, va, så att man får vara lite försiktig här. Men då kan man börja med en hel deciliter. Har jag räknat på detta. Så, nu håller jag i den. Där har vi nästan en deciliter. Och sen ska vi ha... Nu kan han ju stå själv. En. Två. Tre. Vi tar en extra. Stänger vi en påse. Så skakar vi detta. För det ska ju bli lite äggröra och omelett. Och då gör det ingenting om det är lite lösare. Så löser man upp det, så ska det stå en liten stund bara. Och det är perfekt. Då kan vi steka bacon och lite sånt under tiden. Och om man är ute på vandring då, till exempel som när man är i fjällen och sånt. Då behöver man ju inte ha bacon och sånt. Då kanske det räcker att man har bara med sig en korv bara och hackar i. Och så gör man det i sin vanliga stormkökskastrull istället. Det går ju lika bra det. Vi skulle ha en kniv också. Där hade vi här varit. Så. Då ställer vi den lite åt sidan. Så. Så ska vi tända här. Ja, det blåser här emellanåt. Till och med korven blåst av. Lätt att lägga ner det där i. Kör vi lite bacon. Bacon kan man ju ha med sig om man är ute på en tur också. Två dagar klarar ju sig det. Det är ju rökt så att säga. Laga mat på stekhäll, då vill man alltid ha lite olja också. Det fräser på bra här. Fast när man har gasolvärmar under, då får man ju inte värme på hela plattan kanske. Men det ska nog räcka till. Den igen, så vi får ut klämmer lite. Tycker vi ska köra en eh,
en liten smula lök i också. Det kan vara gott det här på morgonen som man vaknat till. Det var en korvbit som hade rymt. Det är lite tomat också. Smäller i isen nu när det håller på att bli islossning. Det låter som någon kommer gåendes. Lite salt. Peppar, det är alltid gott. Det smakar gudomligt i alla fall.
har ju äggen fått stå till sig lite där. Kör vi dem. Den var lite klumpad ändå. Mosa ut dem om det är några mer där. Jag säger det här, när man öppnade den påsen, jag köpte lökpulver, eller äggpulver. När jag öppnade den påsen, vad det luktade. Härligt det här blir. Ja, man kan använda det äggpulvret till nästan vad som helst. Men till det här är det ju fantastiskt. Att jag inte har tänkt på det innan när man har varit ute och vandrat liksom. Det går ihop lite här. Jag vill inte det ska gå för länge, för jag vill ha det ganska krämigt, tycker jag är gott. Det inte blir för stabbigt. Så där, nu tycker jag det är perfekt. Skrapar man upp där på sidan här. Skrapar man ner det i sin lilla tallrik, kåsa eller vad man nu har. Så där. Det blir ju superfint. Då ska vi stänga av den här rackan. Vi kan stänga av den med. Jag letar rätt på en gaffel. Ja. Fantastiskt. Kolla på detta. Inte det har gått ut. Ah. Det var den bästa frukost jag har ätit på länge. Så underbart att få vara här ute i naturen och laga mat. Om ni bara anar hur skönt det är. Ni som inte har gett er ut. Ta med er ett lilla kök eller någonting. Bara gå ut och drick kaffe. Om det är en sån här dag när det är sånt här fint väder. Alltså det är oslagbart. Jag menar, klockan är... Ja, den är knappt 9 på morgonen. Det är underbart. 3-4 grader varmt. Det är ju perfekt väder att vara ute i. Ja, nu ska jag njuta lite här av naturen. Så ses vi senare sen. Så där, då har man ätit sig mätt. Det var fantastiskt gott. Jag har packat ihop. Alltså den här platsen, den är så fantastisk. Jag vet inte hur många gånger jag har varit här och lagat mat. Många gånger är det i alla fall. Det är underbart. Ja. Som sagt, ni som inte
kommer ut för att ni inte har all utrustning och ja, man har en massa kök som jag har massa grejer liksom. Men jag har ju hållit på i många år. Det är inte konstigt att man har mycket grejer. Sen är det alltid roligt att köpa nya grejer lite då. Men det finns ju lite eldstäder och sånt lite runt omkring. Det enda man behöver är ju en liten kastrull bara. Så kan man göra kaffe. Det behöver inte vara så dyrt. Så försök att ge det ut. Sådär, det var väl allt för den här gången. Ni som gillar detta, glöm inte att lägga en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så får vi se vad som händer i nästa film. Hej så länge. Ha det bra.